Ja, hur sammanfattar man egentligen ett liv och en karriär, särskilt om den sträcker sig över ett halvt sekel? Vi har en liten idé, till exempel så här skulle man kunna göra. Ett svep över ett gäng olika skivor. Ett liv som har levts av en av våra mest älskade och folkkära artister, skådespelare, musiker, entertainers. Jag skulle kunna hålla på en stund till. Bitar ur ett liv och från en karriär över 50 år lång, som nu ska bli en scenföreställning som heter just Bitar ur mitt liv. Så jag säger välkommen till er igen, Björn och Pernilla Skifs. Tack så mycket. Tack. Det kommer alltså en show. Det gör det. I höst igen. Igen? Ja, ja, men jag det tänkte, var länge du sedan. Du slutar ju aldrig jobba, tänkte jag säga. Nej. Du tycker att det räcker nu, eller? Nej, absolut inte. Jag tror att jag och många andra är väldigt glada över att det blir mer. Nej, men jag har svårt att sluta. Det är kul och det fungerar bra fortfarande och sådär, så att Varför lägga ner? Ja. Men det tycker jag är ganska spännande. Vad det är som gör att du är så älskad. Liksom, nya generationer kommer. Jag ska inte ställa frågan till dig, för det blir jättekonstigt för dig att svara på det själv. Mm. Men Pernilla, vad tror du grejen är att Björn når fram i så många olika generationer? Ja, bortsett från att han är väldigt duktig på det han gör, tycker jag, och tydligen fler med mig, så tror jag också att det är mångsidigheten, att det är variation. Det är liksom inte bara en sak, utan det är olika musikstilar, det är humor, det har varit film och allt möjligt sånt där. Så att jag tror att det är variationen och att det, någonting lockar någon på något sätt, tror jag. Vad kommer vi att få se i den här föreställningen? Det börjar med två föreställningar på Cirkus i Stockholm. Visst är det så? Nej, jag skojar inte på Cirkus, utan på Skansen. Ja, men det är jag som, förlåt, Skansen. Mm. Två föreställningar där. Ja, det var så det började. Det var en förfrågan från Skansen om jag skulle kunna tänka mig att då nästa sommar göra ett par kvällar och sådär. Ja. Och sen tänkte jag, ja, vad ska man göra då? Ja, så att, men då ska det bli något annorlunda än vad vi har gjort på Göta Lejon då tidigare här nu då, som har varit en lite mindre föreställning så att säga, en väldigt personlig och sådär med publiken och, så då skulle det bli lite större, lite klatschigare och sådär då. Jaha, då kanske det är synd att bara göra två föreställningar då. Och då kunde vi inte vara kvar. Hornen växer liksom. Ja, allting växer på något vis då. Och då tyckte jag, men kanske en liten sväng på turné då. Sen var det svängen vart lite större och sådär. Hur stor är den just nu? Ja, vad kan det bli? Handla om, jag vet, i alla fall i 12 tror jag olika städer från Luleå till Malmö. Och vad är det som kommer man få höra låtar från alla dina olika tider? Ja, så är ju tanken med det här. Alltså att vad skulle vi göra för föreställning? Jo, boxen kom ju då som en liten, vad ska man säga, räddande ängel vad gäller showen då. Ett avstamp kanske? Ja, det är ett avstamp då. För att, nej men, varför inte då plocka lite saker därifrån och göra en slags tidsdokument? En resa på 50 bast då. Hur man nu ska få in det på 2 timmar vet jag inte riktigt. Men oj, vad man får sålla. Ja, det får man göra. Det är mycket Kill Your Darlings. Ja. Och det ja, på många. Men det är ju du regisserar, Pernilla, som du har gjort många gånger förut. Mm. Vad tänker du? Vad ser du framför dig? När du gör ju den här showen från ett annat perspektiv ändå. Mm. Trots att du är så nära Björn, såklart. Mm. Vad är det du vill liksom ge publiken? Jo, men jag tror att det är just mångfalden här. Att i och med att det här dyker upp som en grundidé till nästa föreställning. Och den fick vi lite liksom per automatik nästan. Så är det väl det att alltså det är väldigt mycket olika sorters musik på de här plattorna. Mm. Och att använda sig av det, använda sig från hela spektrat. Och vissa saker måste man kanske då modernisera lite grann för att det verkligen ska låta riktigt bra. Vissa kanske ska låta exakt som de gjorde då. Man kan stuka om dem på olika sätt, både ljudmässigt, musikaliskt och visuellt, tänker jag. Jag skulle älska om de här tidiga grejerna fick låta lite som de gjorde. Alltså det är så härligt att kliva tillbaka. Musik är lite som dofter. Ja. Man hamnar i ett känsloläge beroende på hur ljuden är. Liksom. Mm. Men jag tänkte så här, har ni svårt att plocka ut några godbitar så har vi gjort det åt er. I alla fall rent bildmässigt. Rent bildmässigt har vi plockat ut några godbitar. Och då tänkte jag att vi skulle börja med den första. Får se om vi får upp den här.
här. Berätta vad det är vi ser. Det här är ett band som fick namnet Slam Creepers på 60-talet. Grabbar från Vansbro i Västerdalarna. De flesta hade ursprung i, eller åtminstone några av oss hade ursprung i kommunala musikskolan och sådär. Och, ganska coola killar. Ja, det vet jag inte om vi var egentligen. Alltså. Men man försökte väl naturligtvis. Och man drömde ju om... Ja, man drömde ju om lycka, framgång. Jag tänker att du drömde om det du kan sitta och liksom också se tillbaka på idag. Jag menar, hade du någonsin, om du tittar på dig själv, hade du någonsin kunnat tro att det skulle bli så här? Nej. Nej, det fanns ju inte liksom... Man hoppades liksom kunna komma så långt så att man kunde leva några år på det. Ja. Alltså åka på turné i 4-5 år kanske och sådär och... Får göra lite plattor och sådär. Men längre än så gick ju inte att tänka sig. Det gick ju absolut inte. Du lever din dröm, det är rätt fint. Det är exakt vad jag gör. Den dröm som man hade då på den där bilden till exempel. Och som jag hade även tidigare då i Eldforsens ordenshus. När jag liksom stod och spelade underhöll arbetarkommun där. Och på julfesten och spela trumpet. Jag spelade trumpet och så var jag en liten rocknall och spelade ukulele och sjöng låtar och så hade jag en tävling. Entertainer. Ja, lite sådär då. Och då hade jag ju naturligtvis drömmar och den drömmen har jag fått leva. Mm. Vi ska titta på fler bilder. Vi har... Vad är det vi ser här? Du får berätta. Det där är ett gäng något senare. Jag ser inte riktigt. Ja, här är vi. Du kan kika där eller ja, på men titta så stolta vi är där. Då har vi fått en guldplatta antagligen för den här första LP:n som vi gjorde med Blåblus. Det här är Blåblus då. Det är bandet som sen heter Blue Swede internationellt. Då. Mm. Men det här tror jag nog är den första, den som heter väl... Vad heter den då? Pinewood Rally ser ut som. Pinewood Rally heter nog den där, ja. Just det. Det är roligt, för på den tiden krävdes det faktiskt mer för att få en guldskiva än vad det gör idag. Jag vet inte vad det krävs idag faktiskt. Men... Jag har inte heller koll på exakta siffror, men jag vet att det, liksom, det krävs lite mindre. Man fick ju sälja ganska duktigt för att få en guldskiva. Det har gått upp och ner där. Jag vet att någon gång så var det bara 25 000 ex. Sådär, va? Men där var det nog 100 000 eller något sånt där. Ja, helt otroligt. Mm. Vi ska kolla lite Melodifestival tänkte jag också. Jaha, var är vi nu? 78 kanske? Det där är väl ändå den i Paris där, va? Där jag inte kommer ihåg någonting. Va? När du tappar bort dig i texten? Ja, jag tror det. Eller, jag, kom inte ihåg, jag kunde inte bestämma mig för vilket språk jag skulle sjunga. Men var det när du sjöng Värre framåt natten? Ja, det var väl den där. Var inte det där? Och så tänkte du att du skulle sjunga på engelska? Ja, jag fick för mig det och göra en kupp, tänkte jag. Och visste att jag i så fall blir diskvalificerad, säkert. Men vad gör det? För jag kommer inte att vinna. Då får jag lite uppmärksamhet i alla fall. Och, så där. Och sen så blev jag rådd att inte sjunga. Tänk, du sviker ju hela svenska folket om du sjunger på engelska och blir diskvalificerad och sådär. Oj, vilka stora växlar. Och då bestämde jag mig igen. Ja, men då kör den på svenska då. Och sen när jag gick in där och skulle sätta mig vid pianot där, vid flygeln där, så tänkte jag, nej, jag skiter i det. Jag kör på engelska. Ja. Och sen när jag väl började spela introt där, då visste jag inte vilket språk jag skulle börja på. Så det blev liksom inget av det? Jo, först så blev det ju då, upp, jaha, det blev några svenska. Rader, eller någon rad blev rätt. Ja, det blev svenska och sen kom jag på det, vad sitter jag här och hur okoncentrerad och oprofessionell är jag nu då? Och då tappar jag alltihop. Nej. Ja. Men var du nervös? Det måste nej, det ha varit. Jag var osäker var liksom på vad ska jag sjunga på för språk. Det är roligt ändå. Ja, jag är sådär vi ska knäppig. Kolla på fler bilder. Vi måste ju hinna se dem här. Det här är roligt. Vet du vad det här är för någonting? Ja, det är från Spök. Jajamän. Musikalen på Maximteatern där med, tillsammans med Martin Ljung. Ja. Vilket också visar på bredden i ditt konstnärskap under de här åren. Och så en annan häftig grej. Nu har ju du och ni tillsammans gjort många häftiga grejer. Men badrock. Mm. Det måste ju vara en av de häftigaste upplevelserna. Ja, absolut. De 7 år som det blev då. Ja. 8 till och med året i förra året, va? Eller förra året? Det blev 8 somrar i alla fall. Då. Ja. Och det var ju en chansning det där att fösa ihop en massa artister så där och inte repetera speciellt väl och länge utan spela på lust och glädje. Mm. Och så blev det en sån grej.
Ja, men det blev ju en enorm succé. Jag tänker också att det har fått efterföljare ju, eller hur? Jo, det är många det. Som har liksom anammat själva konceptet att liksom fösa ihop duktiga artister. Ja. Nej, det var en häftig tid. Sen så kommer vi då till ett ögonblick som jag tror har varit väldigt betydelsefullt för dig. Om vi kikar på nästa bild. Ska jag berätta? Ja. Karamelodiktstipendiatet. Ja, det är det. Men varför är det Stickan Andersson? Det var väl... Han var väl glad för din skull? Jaha. Det där skulle jag ha varit på. Det hade varit ännu större. Men det illustrerar i alla fall någonting som du själv har berättat om betyder väldigt mycket för dig. Till och med har jag läst att det betyder mer för dig att bli karamelodiktstipendiat än vad det betyder att hamna på Billboard-listan som första svensk. Ja, någonstans på min egen personliga liksom cred och betygslista. Sådär. Så då, alltså för Povel för mig var och är något av det största inom underhållning, musik och så. Han var fenomenal, enastående. Och från jag var barn så har han betytt väldigt mycket då med sina texter och sin musik. Nu plockade jag ut en massa karriärshöjdpunkter, men jag tänker att det viktigaste kanske ändå var när ni träffades. Självklart. Självklart säger du, Pernilla, bara okej. Okay. Berätta, varför blev det just ni? Och det är inte jag där, kan jag bara berätta då, i sammanhanget. Och det är inte jag där heller. Nej, inte det. Va? Inte det där du, den rosa? Jag vet faktiskt inte själv vad det där var för. Jo, det där var första gången första gången när vi kom till USA. Blev hämtade på flygplatsen i limousin av skivbolaget och en rosa gorilla. Men varför då? Oka, tjaka, oka, oka. Tyckte de att gorillan skulle gå omkring på flygplatsen och grymta då? Amerikanskt. Only in America. Roligt så här i efterhand. Var det kul på plats? Ja, det var det ju. Det var ju mäktigt naturligtvis. Alltså. Men ja, därav den rosa gorillan. Ja, jag fattar. Mm. Ni har ju haft en relation och också jobbat ihop i, hur många år nu? 17? Ja. Ja, mer. Drygt 18-19 år. Ja, men som vi har... officiellt så börjar vi väl år 2000 där med... Ja, det kan man väl säga. Ja. Vi tar den officiella siffran. Ja, Hur är det att jobba ihop med den som man också lever med? Ja, alltså jag kan ju bara svara för hur det är för oss, som sagt. Och det tog ju tid. Vi jobbar ju båda i den här branschen och har gjort hela våra liv. Det tog lite tid innan vi började jobba tillsammans, och det kom väl egentligen av i första hand att vi fick en gemensam frågan. Mm. Kan ni göra det här, ni två, ihop? Och vi tyckte att det är rätt kul och satte tänderna i det. Och det funkade väldigt bra redan första produktionen vi gjorde gemensamt. Vi gick ju emot de här olyckskorparna som kraxade om att man ska inte jobba ihop i den här branschen om man har ett förhållande vid sidan av. För då är det kraschar hela... Ja, de har ni överbevisat för länge sedan. Ja, jag tänker att det är rätt drömmigt att få jobba ihop med den som man står allra närmast. Att det måste ju vara, det är ju som ett drömupplägg, tänker jag. Vad härligt. Ja, alltså med tanke på att vi har så mycket kul ihop. Eftersom vi jobbar på samma grej, vi har hyfsat lika syn på... Som sagt, på underhållning, vad är roligt, vad är inte kul. Och när vi sitter och bollar idéer eller skriver eller, så har vi mycket roligt på vägen. Men jag tänker så här, att få dela, inte bara vardagen med liksom tvätttider och allt vad det nu kan vara, utan faktiskt också sitt allra liksom mest kreativa jag. Ja, men absolut. Sen är det ju en källa till lite gnissel ibland också. Det är klart, vi är ju inte alltid överens. Nej, men det är väl roligare att gnissla om det. Eller hur? Gnissla om, inte vet jag, om disk. Måste faktiskt avrunda. Men jag ska påminna om, bitar av mitt liv kan man alltså se på Skansen. Och ingen annanstans, många fler ställen. Många fler ställen. Men det börjar på Skansen, två föreställningar i slutet på sommaren. Och sen blir det Sverige-turné. Tack snälla för att ni kom hit och berättade. Tack för att ni kom. Let's go.